välkommen till VAKURLEIKI.FO och idag så följer jag att vissa tecken går se cashmere av mínum BOYLA och se på tenner och så framvis. Och jag kommer att få tips. Det här är till hesum hava BOYLA, hesum för BOYLA, hesum hava BOYLA och det som styrs idag kan vara så trubbel. Så vad jag vill fram för här gör de ting som är bruket tar vi är som i BOYLA. Det är inte som vi har med här på tenner och som är så glad för det. With in this think out of de som är bruket för dig. Faktiskt partnern att man kan göra det är så lätt och det gör vi BOYLA så mycket mer. Ja, kan man ta vera att en av ting som gör Louis vi BOYLA så mycket lättare chammer. Så det gör Louis vi BOYLA så mycket närmare. Till det som är waterpick eller waterflosser. Han ser så ut. Han är stor, men det är så tacksam för att köpa det. Alltså, jag kan inte beskriva det, men jag hoppas det så jag. Men jag är så tacksam för det. Det gör mig allt så mycket närmare. Vi är allt sätter sig fast. Runt om BOYLAn, mittlen, stöter kulling och kött som är strimlar så kan det gott sitta något fast i BOYLAn eller vara sin flöck. Och som man äter några nötter eller faktiskt bara alla mäter sätter rättliga fast mittlen BOYLAn alla sådana. Så det här är en man kallar Waterfloss och han spolar, så han spolar, sen så en liten tryck, lite strålar och således faktiskt rensar munnen, alltså till att säga, virkar som en Tanntráður. Man kör vatten i hela här och så trycker man om här och så kan man skruva här och så några styrkor man ska ha. Och hela här kan man köpa på Amazon, här ska onkur øðrum och isne, men problemet är att jag kunde inte köpa det till färger, alltså jag kunde känna det till färger, så jag måste faktiskt sända det till onkur i Danmark och så jag får täcka det. Har vi och ett annat som är ordentligt. Det var också att jag köpte vi en amerikansk stickare. Det var sjukt. Så det som vi måste göra var att köpa och transformera. Så jag kunde transformera det till det röda och volterna. Så det var så nog för att jag kunde stickare med ösne. Och då är det transformera. Så det var fyllligt att jag var helt inte nära så vi kan ta vid mer. Och annars köpte jag den här på en vägen i effekt BOYLA. Och jag var så glad för det. Köpte den faktiskt inte åren så att jag kunde ta vant att jag visste alltså jag brukade tanntráður och vi visste det var viktigt och för kanske vara en trubbel att bruka tanntráð till mamma som under BOYLA annars. Så Hetta var det som jag investerade i. Jag minns inte att det kostade center men inte såna kanske en 300 eller 400. Och samt på Amazon så är det hastat av bästa, bättre priser och bäst kvaliteter. Alltså en Jimmy Waterfloss är försällig hött med för ett som ser ut som en tandkost. Där spolar sig under vattnet med alla. Det är en som är bara plastik. Det är en som är resten att resa en boost. Och så är det försällig som fyllt vi men personligen brukar jag alltid ner som häver en sån ledande produkt och för det som att det kan ska få en lite alla sanna. Jag tror att man kan täcka handla vissa alla ställen och är färgsnack att fram Återlanda lever och så framvis så köpte med den här. Hetta är en som är travel size och Hetta ser det är den bästa för Williams pris. Så jag tror att det är en god kvaliteter. Och som vi körde från där en till hos man rätt sedan till här som det brukar för det tid. Men ja, jag är super number. Jag kan ta det av. Jag tror att här för den matter. Jag ska bara samma matta på den ut. För det vattnar i här och så trycker man. Och så känner det samma tryckspolar. Den ska köra i mitten. Men hända täcker viðmerkja i färdes. Det är genialer. Och Hetta är en god lösning ösne. Det är att täcka vissar ösne bara i håndtaskarna hvis det vill ha te. Så får jag fortälla lite center om tandkräm som jag brukar. Jag brukar faktiskt bara vanligt Colgate tandkräm. Det är det som är bäst med tandkräm som skuma. Det som inte är tandkräm som skuma är att bruka Centium. Så här är det god tandkräm Max Fresh. Jag tror att jag har BOYLA så följer jag och ser att nekel läxt undan BOYLA som vartan för löstisne tandpassion blir och det är center Gular av tonnum. Så det som jag ofta gör är att jag tar en anti-stain toothpaste. Och här är det som man kan bruka 2-3 månader tvärfyr om dagen. Så här är det inte ett så äckligt anti-stain tandkräm. Och det som det gör är bara att jag teker sin rödtoj som lägst att man tänder. Men det är inte något som blir näkt, men bara lite ger. Och jag följer att tänder blir ordentligt Gular. Och så köpte jag sin här I Smile Organic Cold Toothpaste. Så jag brukar inte snacka blöjtjara som är ekvistrig för tänder. Det tror jag inte. Så hvis man tänker på BOYLA efter så är det inte så ut här. Så jag röjnar att bruka så som är naturligt men alla gånger teker sinter av litingarna som kommer till dem. Så vi kaffe och te och bom och faktiskt allt som, nästan allt faktiskt. Särskilt nog. Särskilt curry.
Och curry sätter så fast i det kvita lastisne. Så jag rör att hålla mig väck från curry. Och en för att salat vid curry dressing och lastisne det blir från neongul det var ordentligt lätt. Och nu är det slash gallon men säg att vi ett neck curry eller ett neck för curry dressing så kan det gott. Så just men hvis är en grydrätte och så där så hjälper det. Hjälper det sen till att köra sen mjölk och kaffe till att bara lite center att det kostar ringaste alltid att vinsa till mjölkna. Till tip. Så igen, är det Tanntráður. Jag vet inte tannrökter så snä och hon spurgade om jag brukade tantra och jag säger att jag brukade Waterfloss. Hon säger så att det var gott till tojer och jag att bruka tantra. Så det regnar har vi tidigare. Och en geva Tanntráður som jag har brukt är här. Johnson och han är 100 meter så det är längt Tanntráður och han är också tjockor. Det är supergott och han slicknar inte lätt så man kan ordentligt bruka han väl. Alltså bara som tantra men också när center emot det man är lätt att få tandstenar att lägga som bussa till center. Det är ner och lägga över. Här i världen tandläkarna så köper jag center Superfloss som är till BOYLA. Jag vill inte köpa ett ödla BOYLA tandläkarna. Så kommer att se till slut att jag inte brukt några av dem. Vanliga tandtráður kanske sin blader och det kanske sin riktigt för mitten. Här är en tandtráður som heter Superfloss cha Oral-B. Här tar en läggan han är så som en glaserare av jakron men du kan också lätt från mitten. Och en sån trouble som är här är att det är en passion som är lösande mjukare, fluffy. Han är väldigt lätt vid att slutas men jag tror det är allt. Det är det som händer efter att det som krullas upp till vad som är stammasravvisning. Annars är det närmare att bruka. Så hvis jag brukar tantra så brukar jag den Johnson. Han är också snygg också. Han syns inte väga för mitten, men han blir inte fast i början. Jag borde faktiskt haft en rekord i tantra som kvibblar bäst till det. Och ett annat som man också kan bruka som tantra eller så läst det är så här. Man köper det snabbt det så lilla pinnar, vi ser ju mjukare boost. Du kan gå få det ordentligt till när Hetta är den minsta stöten. Och sen kan du få till största stötterna som är då hesum. Och du kan också få tre stötter som är då mitt i mitten. Och så får man det som här så är det proper till. Hesum kan man också bruka i mitten och perikar hvis tenna inte är allt för tatt samman. Så man gör med eller hesabor är du för tatt samman till det så tar Tanntráður genialt. Så en här brukar jag och korrelation till tannkrum och så buss i mitten. Och jag brukar också hända den här ofta och Hetta blir till att busta BOYLA. Alltså när någon här. Jag vill säga att checkt för att tenn så här är också gå glopp eller det halva tennar mormor efter. Så tar det lös som något skott loss. Först tampos i mitten så tar jag det perfekt. Här. Så tar det går mega bra. Tar jag vet att tandläkaren fick BOYLarna så fick jag faktiskt det här. Alltså jag alltså lägga som allt som man har bruk för det. Jag var med Anna han heter Ultrathin Dental Floss Threaders. Han ser så ser ut. Han är faktiskt ser ut som en lasso. Det som inte visste visst ni är faktiskt att det är faktiskt till att Tanntráður kan vi hålla. Alltså det kör Tanntráður visst ni. Så det är faktiskt ordentligt genialt. Så lätt. Jag vet det är tid. Tanntráður svär för nej. Sure. Det som gott. Det är så att jag har några ting som jag bryr hemma och några ting som jag har klart till att jag färdas. Jag kan man vara som jag har vi överrösta BOYLAn tennar ta i färdas. Testa stå in nästa fridagsvideo. Minns ösen till hittat undan förna fridagsvideo. Minns ösen till att smäcka till subscribe och like knappen. Och följ jag kan återm sociala medier. Vi ska också minna att vi tar ett podcast och hemma i ökara och SoundCloud och podcasten kommer också ut på YouTube och så är det prata podcast här i Sverige till korrespondingen som till sända in. Första fruktdag och för månader vi dessutom börja ha ett giveaway som minns till att låta och i tweet. Vi ses efter nästa fruktdagsvideo.